Här börjar livet. Förrän vi börjar, Eva, mm. en gåta till dig. No. När jag var sex år gammal var min syster hälften så gammal som jag. Nu är jag 70 år. gammal. Mm. Hur gammal är min syster nu? 140. <laughs> Absolut rätt. Vad heter det? Det här är Här börjar livet. April, april. Robot, robot, robot. Visste musik. du, Eva, att det är aprildagen idag? Eh, Vet du, jag, har, jag är ju undersökande journalist, som du vet, i utbildning. Jag har gått eh, soc&ampbsp, journalistiklinje och jag har granskat samhället i hela mitt liv. Så visst, Kasper, jag vet att det är första april. <laughs> Hur hänger det här alltihop med det du just berättade? Med? Nå, om man är en, en granskande, undersökande journalist, så vet man vad som händer i samhället. Just det, men en dag i året menar du, så vet man absolut Ingenting. Okej, okay, jag, jag, jag ska inte fortsätta. Du himlar med ögonen. Jag, fatt, jag fattar att det här var, det här var inte din grej. Men jag frågar därför. Mm. Att du vet att det här programmet sponsras av HBL, din prasslande vän? Jag vet. Och HBL gick ut stort igår med en nyhet, att vi tänker då absolut inte skriva någon aprilskämt, för det finns så mycket dåliga nyheter. Men, men vet du vad, de är inte enda. Det är inte bara äh, Hel äh, Helsingin, som <laughs> Det är inte bara hu som äh, har tagit den här linjen, utan det är jättemånga äh, dagstidningar, som har följt den här samma linjen också i Sverige. För man tycker att det finns så mycket falska nyheter, och så mycket äh, låtsasfakta. Ja, för jag visste inte heller vad jag skulle tycka. om var det, det sådana där, äh, 'Busen, så var jag jättebra?' <laughs> Men sen har jag nu läst hela morgonen fejkade, liksom, eller såna där roliga aprilskämt mm. på Facebook. Och sen mm. det blev lite tråkigt. Men det är ju inte så roligt ja. egentligen. Ett bra var det. WWF gjorde ett, en grej om att de har hittat Norpa. <laughs> det är ju lite roligt. Hej, <laughs> är... hey, jag de, älskar det är så... ord. <laughs> För att det låter som om någon skulle läspa och säga Norpa. Ja, ja. -norpa", det, det, det var en bra grej. <laughs> Hej, det där, um, vi ska snart lyssna på musik och det kommer att bli ganska så där Kanske maskininriktat, robotinspirerat i och med att vi senare idag strax efter klockan fem, kommer att prata med Reta Heiskanen som är en teknolog, ett teknologgeni kan vi kalla Nä. Nå, men alltså hon, hon är involverad i teknologins underbara värld i och med att hon är en del av Start, uppstartföretaget MiHackIt, nice. som består enbart av kvinnor. De vill föra fram teknologins genetiv, teknologins möjligheter också för kvinnor. Och, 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 och det är en stor del av, av samhället helt enkelt, samhällsutvecklingen. Så att vi ska idag lyfta upp ett, ett event, evenemang som håller på, faktiskt just nu, Låter jättebra Eva. Vad annat kan vi förvänta oss idag? <laughs> Jag vill bara säga färdigt att om du just nu lyssnar och går förbi Alexandersgatan 19 mm. på Elisan kulma så Jaha. där är nu en sån här workshop som riktar sig specifikt till kvinnor, det vill säga döttrar och mammor. Och så kan man gå dit och, och det där skapa kreativ musik, Aha. koda fram den. Det är alltså men, men det ska liksom vara två generationer alltid? No, det behöver inte vara men de vill uttryckligen nu rikta sig till mödrar och döttrar men att kvinnor överlag är liksom underrepresenterade inom teknologins värld. Så att kommer hit strax efter fem och vi kommer att sända det live faktiskt på Facebook också det här så ni får se henne sen helt live. Hon är jättesnygg dessutom. Om det nu har med någonting att göra. <laughs> så, är du en riktig feminist om du säger så? Ja det kan du vara faktiskt. Ja det kan ja, jag manka, vara. Ja, det kan du vara. Men vad annat händer idag Eva? No, du ska ju svara på frågor. Jag ska svara på frågor! Och äh. vi ska äta snacks. Ja! Och det blir torkad och rökt bläckfisk idag. Uj, äh, ja, äh, Eller äh. hur? Men inga fördomar här. Och förrän vi gör allt det här är det Robin och Fembots. Du, du gillar inte de här sexiga ljuden i Nej, jag, jag blir lite så här pinsamt berörd. Det är som att hörens föräldrar har sex. Jo, ja, och Robin är ju kanske nu i sexuell ålder. Sexuell ålder. Vad är det? En sexuell ålder. <laughs> det kan vara alla åldrar Eva. Det... <laughs> och du är så fördomsfri. Och, och, det, ja, ja, jag, det var min sexualterapeut röst som jag tog fram där. Jag har en dejiröst och så har jag en mjuk sexual. Liksom. Jag, jag, ni, jag tycker att ni ska ta det lugnt och kanske ta petting till att börja med. Okay. Det säger de alltid på sådana här sexualrådgivare när det är någon sån här råd och ja. rönspalter i tidningar och så. Ja, just det. Att man inte ska ta liksom för, för stora äh, portioner i början. Skitsamma. Jag, börja. jag tänkte bara snacka lite om äh, april, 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 april och din dumma sill, din dumma sill och din dumma sill. Vi ska ju nästan förresten sill idag, men det blir ju liksom bläckfisk. Ah, mm. ah, ja, men hur som helst så. Jag tänkte, jag tog reda på hur man säger det här april, april, din dumma sill, på olika språk. För jag tyckte liksom att är det så att alla talar om sillar eller eller handlar det om olika, liksom, ett hur kulturellt betingat är det här? Och det visar sig att på franska säger man aprilfisk. Jaha. Så det är alltså Uh, jag kan inte franska, men jag tror att det blir Poisson l'Evril. Uh, oui. Uh, på finska vet vi ju att man säger, eller vet du vad man säger på finska? Uh, man säger väl samma, men liksom man lägger ett i till. Så alltså, Aprilia, Aprilia, syr kuravetta. Ja, visst kan det. Ja, syr silja, jord, kuravetta, pärle. Jag ja. Ja visste inte det. No, du har aldrig hört det? Nej, nah, för att jag har liksom alltid sagt det på svenska. Okej. Okay. Jag kan lura... Vem jag vill, säger man på svenska. Du är det april, april, det är mart was er vill. Och det det danska... är svårt att prata tyska utan att bli en aggressiv. Jag liksom. ja. okay, prövar på nytt. Ja. April, april, det är mart was er vill. Ja, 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 genau. Ja. Och på danska... Aprilnar. Också svårt. Att, att vara en vänlig dansk. Norska... Aprilsnar. Aprilsnär? Ja, narr. narr. Och på nederländska nu slutligen. Mm. En april, kika in bil. Den första april, groda i din rumpa. Den tycker jag är mera... Liksom inkräktande än den svenska och finska varianten. Och det är alltså det på, på nederländska eller holländska så här. Den första april, den första april, groda i din rumpa som aldrig vill ut igen. <laughs> det är något fel med den nationen. <laughs> Vissa var väldigt korta också. Var det liksom på norska <laughs> bara ett ord? Ja, ja aprilnar. Ja, liksom. april ja. att, okay. att man bara säger att haha, jag narrar dig. <laughs> ja. Att det finns liksom ingen ramsa. Men i Nederländerna så, så har man tryckt upp en groda i arslet. Roligt ändå att det är så internationellt. Men sen följer man inte samma regler Nä. i liksom bestraffningen för att bli lurad. Ja precis. För jag tycker, hur är det liksom, på svenska ingen bestraffning alls va? Kan lura Nä. dig hur som helst. På svenska man måste ändå dricka kolerabesmittat vatten som man lägger i en pöl. Dåligt. Mm. Holländska grodan, det vill jag inte ens tänka på. Men de andra var de helt straffria också. Ja, jag tror det. Jag tror det är mest bara liksom... Vad var det, vad, hur var det tyska? Uh, det var ett ögonblick, jag handlar en öppna annan grej här som är också jätteviktig och härlig. Men det är vad jag vill. Ah, liksom ja, du får göra vad du han vill. Han som lurar. Ja. Ja, ja okay, det gör, man ju. Han gör vad som helst. Ja, ja, ja. Okay. Men vet du vad? Jag skulle också vilja, i det här skedet när vi då är inne på den här, det här temat skulle jag vilja... Jag hittar nämligen sådana ganska roliga tips som man som föräldrar kan göra till sina barn. Det är ju ofta så att barn, det är liksom barnens uppgift att vara roliga och skoja och göra busstrick och så här. Men i Mamma-tidningen, som jag för övrigt läste väldigt aktivt då jag väntade barn. Du mm, känner till den? Mm -hmm. Den är ju glassig och fin. Det finns en pappa-tidning också. Jag förstått. Härligt. Och man kan vara årets pappa, men man ska kanske vara svensk. Får man vara mappa eller pappa? Det är sant, det borde ju i dessa dagar. Dessa men, men det vet jag ingenting om. No, hur som helst. Jag ska ge några tips om hur du kan uh, yra till det där hemma. Till exempel så kan du frysa ner olika maträtter. Mm -hmm. Och när du bjuder dem, som till exempel flingorna så har du i så att de liksom... Det är på något sätt roligt. Jag vet inte riktigt varför det är liksom roligt. Blir de annorlunda av att frysa? De är torra till att börja med. Torra och knastriga. Ja. Ja. Okay. Jag vet inte, men, men det var kanske ett dåligt exempel. Men här kommer ett roligt. Man kan sätta, du vet att i, i såna olika hobbybodar och butiker så kan man köpa sådana här ögon som är som Jo, är bara roliga. Du kan sätta ögon på varje matprodukt i kylskåpet. Okej. Okay. Så när barnen öppnar kylskåpet så är där en massa Why roliga. Vad är det för psykfall föräldrar uppmanas Det är såna som, till. som vill att deras barn ska gå i terapi när de är äldre. Ja, eller också det, det är en rolig barnbok, där man liksom kastar begreppen lite huller om ja. på sin spets, och så får, blir det en riktig tankebeta åt alla involverade. Ja. ja, men jag ska ge ännu ett tips, för det här tycker jag är roligt. Um, under nattens gång, och speciellt då gärna om man har många barn, så ska man byta plats på de här barnen, så att de vaknar på ett annat ställe. Så att man flyttar alla barn. Och så Psykfall kan man, alert. Ja, så, så att någon vaknar på toan, en i duschen. Heter den här, var rubriken hur du förstör ditt barns liv eller någonting sånt? Sex, för, oj, sex. sex stycken första april skämt att utsätta barnen för. Du kommer åtminstone att ha roligt, säger mamma. Nej men det, det är lite roligt. Det, det, är ju, det är ju ändå roligt att det inte är så allvarligt. Ja, naja. ja. Jag det vet är lika allvarligt som dagstidningen här. Vi tänker nog skämta idag. Det tänker vi verkligen. Men före det tänker jag, eftersom det här var en så bra uh, snackis du hade, så tänkte jag spela Babies on fire. Woho! Om jag tänker. Ja, tänker du? Ja! Mamma, det var ju The Antword. Mm. Fantastiskt. Nu visste vi ju det nog. <laughs> Precis vad jag alltid har velat höra. Ja. Och, så fick man, och, så, och så kom det nu. <laughs> Vilken tur vi hade. Ja. Nu ska det bli en nyhet från 1972. Ska vi ändå spela en jingel? Absolut jag, jag spelar vi en jingle. att det, det skulle passa nu. Vi ingel, Vi, mm -hmm. vi nyheter Vi nyheter ur ingel, Vi Det var ju det, Jag måste lägga bort mikrofonen emellanåt. För att, ja, jag vet. Ja, vi sjunger så mycket här. Vi ville båda sjunga med. Mm. Men det här är en fantastisk nyhet som jag läst från Wikipedia, som okay. är inte som är inte dagsfärsk då, men det, för att äh, det här hände 1972 i York i England. Mm. Men det var fantastiskt. För du vet, Eva, när man bygger en ny bank i York. Man, man ja, måste gräva en grop dit. Förstås. Och så hittar man en massa vikinga boplatsrester. Ja, ah, ja. Eller, ja, resten, eller liksom, liksom. Det, det här händer ju i Åbo också. Man ska bygga vad som helst. Eller liksom, var som helst där det har bott människor förut. Man gräver lite marken, så kommer det upp en pilspets. Men det som gör det här fantastiskt vad de hittar i York 1972... De hittar någonting som ser ut så här. Det är en förstenad bajskorv den. av en viking. Nej! <laughs> jo, det är helt fantastiskt. Och då, den kan... Hur har den kunnat förstenas? Ja, men det, jag vet inte, men det här, har tydligen, det här händer då och då. Men varje gång man hittar en förstenad eh, avföringsbit så är det tydligen ett stort fynd, för då kan man liksom röntga den kanske lite och berätta om... Ja, man som, hittar, ju, hittar ju säkert vad man människan i fråga har ätit hej, och så vidare. Hej, hej, hej. Men alltså, exkrement brukar ju uh, förmultna. De brukar ju det ganska snabbt. Alltså, det här, här blir ju... Jag är helt förbluffad. Men, men den här är från 900-talet. <laughs> 900. <laughs> och det är roliga är att den wikipedia artikeln heter Lloyds Bank Coprolite. Coprolite, jag antar att det är ett fint ord för bajskorv helt ja. enkelt. Koprolit. Ja. Ja. <laughs> <laughs> Jag tycker att det är jätteorättvist. Det är Lloyds Bank Koprolit. För den här banken hade ju absolut ingenting med saker att göra. Men nu har de en bajskorv som är liksom dem för all framtid. Det är bra reklam för banken. I varje fall, det här var liksom, den var extra lång, 19,5 centimeter. En viking som levde på 900-talet. Han... <laughs> den är ju jättelång! Han hade ätit mycket kött, han hade ett mycket bröd, men de hittade också en massa små ägg av någon slags parasit. Så han hade tydligen någon slags parasit. Det är sånt här man får reda på om man hittar förstenade bajskorvar från vikingatiden. Men det är viktig information. Men vet du vad som hände sen, Eva? Sen var det någon klumpig jävel på 80-talet som tappade den i marken och den gick i tre bitar. Och nu, eller då, ja, eller jag vet inte om det var 80-talet, men det har åtminstone hänt, den är i tre bitar och nu måste de hitta någon som kan restaurera dig. Tänk på den grejen. Studerar i många år, du tänker, jag är Indiana Jones, jag hittar ett tempel under underjordiskt, men nej, du kommer till jobbet och de är så här. Uh, we have this Lloyds bank coprolite, which, which has unfortunately smashed in three pieces. Could you take a look at it? Och uh, jag vet inte, klumpigt. Men tror du att den var... Eva, oh, no, wait for it, nu kommer punchlinen. Mm. Tror du att den var kanske het för att de tappade den? Det här är Snoop Dogg och drop it like it's hot. Yes. Här börjar livet. I samarbete med HBL. Hej. Vilken mikrofon har du satt på? Du har båda, på. Alltså, ja. det, det finns liksom fem mikrofoner i rummet. Du kan gå omkring och Jag sprang prata. omkring här och testade olika mikrofoner, och sen var jag lite osäker på om Kasper faktiskt hade öppnat min mikrofon. Men nu, nu pratar jag i alla 32 mikrofoner som faktiskt finns här i det här utrymmet. Hör du, um, ska vi ta jingeln igen? För jag tänker läsa lite tidning. Vi kan ja. sjunga med den här ja, gången. Jag kan sjunga med. Vi, ja, vi, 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 vi kör den liksom hur ofta som helst.

Vad är det du har i händerna Eva? Är det HBL, din prasslande vän? Det här är HBL, min prasslande vän, som har utkommit idag 1 april 2017. Det är vecka 13, nummer 89 årgång 153 och den här kostar 3 euro i butik. Eva, har du lusläst den? Mm. Okej, okay. hittar du någon aprilkämt? Nej, för de har inte, för de är men, arga. Men det allra roligaste skulle vara att skriva enda dag före vi kommer inte ha ett enda aprilskämt, och nästa dag inte en enda riktig nyhet. Att allt skulle vara påhittat. Mm. Det skulle vara liksom ett episkt aprilkämt. Det skulle vara episkt aprilkämt, verkligen. För nästa år kanske. Men jag tror inte att de är färdiga för den episka äh, bravaden. Nej. Men jag vet, jag vet hur det känns, för <laughs> mitt liv är ett ändå stort skämt. Så jag är inte heller så bra på att skoja till det, är sant. det sen på en du, dag. Du, du ska nog inte ta ställning till någonting tycker jag Kasper Strömman. Hör du, jag läste här i veckan faktiskt om politiker och deras utseende. Det är ju jättemycket nu om kommunalval och det är hela tiden en massa tal om att man ska rösta och är man höger och vänster och är man mitten och oj vänster har gått höger ut och höger har gått vänster ut och så vidare. Och så, no. de, så delas det så roligt att det är en likbild så står det att en ornilla på sidan. <laughs> Men det är lite, det, <laughs> den var lite rolig. <laughs> den Men var det finns en grupper man kan gå med i ja. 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 Men hur som helst så har det alltså forskats i politikers utseende och faktum är, och det här är inte ett aprilskämt, att högerorienterade politiker oftare är snyggare än vänsterorienterade politiker. På något sätt så... Jag, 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 det kändes självklart när du sa det. jag vet inte varför. varför? För att de har råd med någon dyr ansiktskräm. Nej, jag vet inte. Nej, jag, har, jag har ingen förklaring. Jag har kanske läst något liknande förut. Så måste det, vara. det håller liksom inte riktigt den där teorin. För det där tänkte jag också att jo, jo, okej okay, att deras ähm, yttre på något sätt kan äh, poleras med mm. de här ekonomiska möjligheterna kanske. Men det, det var inte liksom det som var grejen ändå, utan det är alltså professor Jan-Erik Lönnqvist vid Svenska social och kommunalhögskolan vid Helsingfors universitet, som har forskat i det här. Och då anser alltså folk överlag att högerorienterade personer generellt är alltså mer attraktiva, inte bara politiker. Men det som är roligt är att gissa. När man sen tittar på akademiker. Uh -huh. vilken, eh, vilken grupp anses vara mer attraktiv bland akademiker? Vad tror du? Alla studerade för de är yngre. <laughs> Nej. <laughs> Nej men alltså akademiker som är vänsterorienterade. Jaha. De okay. anses då vara snyggare. snyggare. Vad säger det här om men, någonting jag, egentligen? Jag har en parallell upplevelse i det här. För som du kanske har märkt här i Helsingfors, där framför Kampens köpcentrum. Vad heter det? Narinken. Narinken. ja. Mm. Så de har byggt, liksom alla partier har hämtat en sån här container dit. Ja. Så det har blivit som en liten by. Man kan gå en sån här stig och få in alla partier på en gång. Och jag var faktiskt där och tog lite bilder av den, för det är ju jättespännande hur man sen med arkitektur vill framhäva vem man är. Ja. Att de gröna de har liksom enorma solpaneler såklart på sin liksom scen. Ja. Medan samlingspartiet enormt enorm sån här flatscreen-tv. Där, där liksom, den är liksom större än, än alla andras såklart. Ja. Medan sen liksom uh, vad heter de på svenska? Sannfinländarna. De har liksom som ett, som ett litet mörkt hål där de sitter. <laughs> och så har de bara ett stort lakan. Det står Ei suurmoskeiale. Ja. Och så har de högtalare där på band. När någon var sådär. Berättade med, med lakonisk och monoton röst. <laughs> att, att, att det här det här, det är inte sant. Det här är inte sant. Det var jättestereotypt när man gick igenom det. Men kommer du ihåg de här ganska stereotypa bilderna på sannfinländska? kandidater som ställde upp i något val här. Det är ett Kotka. par, tre år sen. Och det med. fanns alltså en hel rad med kandidater. Och, herregud. De, de, alltså de, alla, alla mina fördomar uppfylldes. Jag tittade på dem och jag så jo. Ja, det är helt klart. Klart fall. Det, det där det är en sann Det, var det jag också idag i helsingfors om att de, de leder på brottsstatistik, de som, som är i kommunalvals... vad heter de nu? De liksom... är kandidater i kommunalval är ja. Så att, så att det, är ju, det är ju tråkigt att man måste hålla på och liksom uppfylla alla fördomar här. Ja, hela tiden. ja men alltså, så där, om vi nu säger då en fördom att, att, det där, att Sandfinländarna ser mer ovårdade ut än andra, kanske. Jag tror att någon åtminstone har kunnat forska fram till det. Så det det ser den här Jan-Erik Lönkvist som har forskat i det här. Att han säger att egentligen är det inte problem med det att till exempel då, akad akademiker vänsterorienterade sådana skulle uppfattas som snyggare, men att det är ju att det är väldigt oroväckande att utseende har en så stor betydelse inom politiken. Det är ju det, men, du att, nej, nej, men samtidigt tänker jag att det här är ingen nyspaning. Att, att liksom... Kanske det inte var det på 70-talet, men det här pratas ju om helt samma sak i arbetslivet. Att om man ska söka jobb så ska man kanske lägga ett, liksom ett snyggt foto med sig. Och sen ha, har du sett det här när det finns någon sån här grupp där folk söker hyresbostäder. Och där, någon hade gjort en spaning, alla lägger upp sådana liksom headshots på sig själva, som är liksom professionellt tagna hos en sån agentur. Att jag, jag söker, vad heter det, bostad. Och det är så där liksom, men ska det här behövas? Mm. Att liksom, det är det enda sättet att komma framåt i livet. Nej men looks matters. Nej, men, ja, det, är ju, det är ju tråkigt sen om man sitter där och, och är snygg och tyst när folk mm. röstar om någon moské. Mm. Men tur att vi är så snygga. <laughs> Så det, det att tycker vi kan vara i radio. Jag. Ja, det <laughs> är därför vi är här. <laughs> ja precis, perfekta ansiktet för radio. Åtminstone brukar jag säga om ja, mig själv. Ja, radioansiktet. Ansiktet inåt, inte utåt. Ja. Fråga Kasper. Otroligt medryckande Eller och du, hur Eva? Den är bra och jag älskar det att du svarar på de här frågorna. Man bara inte frågar utan du också svarar. Visste du att vi har en mailadress man kan skicka in frågor på Eva? Jo, jag visste för jag har nämnt den helt live. Va, jag en, va, va, den. Det var hbl... någonting. Radio, Radio Helsinki. Helsinki. punkt... F -i. F -i. Ja, FI, ja. Det är där man checkar in om man vill ha svar på frågor. Ja. Och vi har ju fått in frågor som mm. jag ska svara på nu. Ja, ja. För Det är väl därför jag spelar Jinglen. Mm. Jag, jag, jag ska vara väldigt transparent med det här. Det jag tycker du ska vara det. och det, det, det tycker jag att alla seriösa människor ska vara. Vill, vill du läsa upp dem, Eva? Jag kan nog helt bra göra det. Det blir mer dynamiskt om jag ställer frågan och du svarar. Decent. Jag kan vara ställföreträdande. Och du vet när man ska göra en avhandling som berättar men nu ska jag berätta om det här och det här. Precis. Och så, då, då kommer jag att se att det blir tre frågor den här, den här gången. Ja, och jag gillar det här att man också berättar om sina metoder. Så du kan ju, det brukar du också göra. Metodik. Ja, det, metodiken. Research. Kulla. Det tror jag stenhårt på. Och sen ter, terminologi är också helt bra att ta upp. Fotnoter. Fotnötter. Det, det, det är sånt jag gillar. Footpekanötter. Vad heter det? Fotnoter nötter. Ja. Mm. Men du vet, det, jag har en, en, en kandidatexamen i en grafisk design så jag, jag kan ju det här. Mm. Och därför ställer jag nu den första frågan som lyder så här. Tar Lipton anställda kaffepauser och varför får inte håren på armarna kluvna toppar? Hej, ganska bra fråga. Vi talade ju om hår förra gången. Och jag ska också vara helt och genomskinlig och transparent i den här. att Tidigare att vi har läst frågor och svar, det har, det har inte varit så många frågor. Det är jag som har inte fått dem. Men det här är faktiskt en riktig fråga. Av en riktig, April, April. Av en riktig läsare och jag vet att de inte är läsare. Mm. De är lyssnare. Men du ska kalla dem läsare. Det tycker jag du ska vara konsekvent med. Jag ska kalla dem läsare, men jag vet ju att de inte är läsare. Mm. De är lyssnare. Mm. Men Bra fråga, Jan-Erik! Mm. Fast det sa inte du, det hade, jag hade själv läst den. Mm. Men så här, håret på armarna de får inte kluvna toppar för de hinner helt enkelt inte växa ut så pass långt som till exempel ditt hår på ditt huvud. Och jag, jag har tagit reda på saker, jag är inte den som slänger ur mig svar. Jag researchar, jag har fotnötter, terminologi, bla. bla, bla. Det här har jag lärt mig, kroppen har både vellushår och terminalhår. Och vellushår är det som, som till och med liksom små barn har. De här små färglösa dunen du har över mm. hela kroppen. De är ljuvliga. De blir bara två centimeter långa. Och liksom där, okay. ja, det finns inte mycket att jobba där med om man, ska Bellus, liksom, om, ja. om man ska hålla på och klyva kl, Klu, hårstrån. <laughs> Kliva. ja. Men terminalhåren däremot. De är mycket grövre och längre. Och mm. de kan man få här och där på armarna till exempel. Men de är annorlunda än det håret du har på huvudet. För det står så här, de har en slags tillväxtcykel eller cykel. Mm. Så att de håren du har på armen, arman, <laughs> mm. De, mm, mm. så de växer bara i tre till månader. Sen faller de bort, så växer det upp ett nytt. Hinner inte klyva sig. Däremot, ett huvudhår växer i hela sju år innan det faller av. Så där hinner det hända grejer. Mm, det, ja, det hinner det. alltså helt enkelt slitas ganska mycket under 20 år. Det är ju det. Min syster berättade igår att vi byter hår, liksom, nu huvudhår då, att det liksom byts 20 gånger under ens livs Men då ska tid. man bara bli 49 år gammal. <laughs> <laughs> mina men det är ju inte var sjunde år. Ja ja på det sättet. Ja, ja, om, om varje ja. hårstrå... Ja, ja, då har jag också tjugo. läst att varje liksom hårsäck som ligger där under uh, skalpen mm. den har bara så och så många liksom krafttag i sig. Det är ja. det kanske 15 eller något sånt? Men det räcker ju bra om det är 20, år då. 20 2015, det, ja, det är nästan hundra. Men, men jag antar att det var en lite sån här så kallad motofakta hon gav åt mig. Jag gillar, dem också. jag gillar dem också. Men jag, jag kör med, med metodik, ja. research... Blablabla. Fotnötter. Ja, ja. Men vet du varför man har hår under, under armarna? Under armarna? Får jag gissa? Du får gissa. Det har nånting med äh, bakterieutforslande... Äh, det kan det ha, men enligt Wikipedia är det främst fråga om att det minskar friktionen. Och förstås! Det är så mycket smutar. Det är, det är liksom dina händer kan glida omkring. De kan omkring. glida omkring och om man får inte skavsår. Men det är ju ändå väldigt många som rakar av sig. Då. Ja, kvinnor framför allt. Men de har ändå inte skavsår. No, jag kan nog få skavsår av själva rakbladet. Men det, <laughs> det är en annan sak. Ja, verkligen. Ja. Ja, kanske det inte är så viktigt. Nej. Men fråga nummer två. Finns det Lyptonanställda som tar kaffepauser? Det här var ju en lite humoristisk fråga. Skrattar du? Inombords, men ganska lite. Men det finns det säkert. Det, det finns ju ett märke, vad heter det goda T-märket? Som har några fina kakor. Nej, nej, utan Clipper. Ah, Clipper, ja. ja det här. Kli, äh, det, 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 jo, det, jo, det är den grafiska designerns. jo, jo, ja, jo, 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 jo. är men, något helt annat. Men de gör, de gör ju också kaffe. Det är det jag säger, att man kan tycka om både te och kaffe samtidigt. Det, är det inte besläktade växter dessutom? Det har ju ingenting... Fråga nästa fråga, Eva. Ja, jag frågar nästa fråga. Är det Casper farligt att svälja tuggummi? Intressant fråga Eva. Mm. Och det finns ju en myt. En, en väldigt seglivad myt att om man sväljer ett tuggummi så stannar den i din kropp i sju år. Jag har hört det. Igen det här sju åren. Det är en global myt. Och det, mm. det var ju någon film också tyckte jag. Det är det liksom någon lethal weapon? De sitter i en bil och, och pratar om det här. Ja. Men det, det stämmer inte. Absolut inte. Det har ingen förankring. Jag tycker om den här myten. Men tydligen så grundar den sig på att tuggummi basen den bryts inte ner. Allt annat, liksom, sötningsmedel och sånt där, det, det får du ut någonting av. Diarré kanske? Nej, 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 nu, mm. nu, nu gick det där igen. Men, <laughs> men, att det finns, men det finns många andra saker i naturen som frön och vissa fruktskal. De bryts inte heller ner. De bara liksom tar sig igenom din tarm. Och, ja. och så blir man av med dem. Och det här tar några dagar. Samma med tuggummi. Ja, nu kommer den, det ju ut. Alltså den, den är inte liksom klibbig, den fastnar inte någonstans. För den, Det är vätska där inne, så att den bara slinker igenom som vilken annan mat som helst. Det kan ta liksom lite längre, men absolut inte sju år. Det kan ta liksom tre dagar istället för två. Får jag inflicka med en, en, ett minne från min barndom? Gör det. Folk sa ju när man var liten att spotta inte tuggummi på marken. Och så frågade jag varför. Mm -hmm. Nå, många svarade ju att det förmultnar inte. Men vissa sa också om en fågel tar det där och sväljer det så dör det på... De, fågeln, fågeln dör på fläcken. Nå, no, vi hade två undulater hemma som hette Dolly och Blåvinge. Jag gillade inte de här fåglarna speciellt mycket. Det här. Jag tyckte att de var lite äh, nerviga uh -huh. i sina rörelser. Ryckiga. Jag tyckte att de luktade illa mm. och de, hade, de väsnades. Okay. Så jag hade en nedtryckt, ganska kraftig aggression som jag aldrig fick utriktat, riktat mot dem. Mm. Däremot så drömde jag en mardröm. Du vet hur man kommer ihåg vissa drömmar Märkligen. länge. För ja. att de har varit läskiga, skrämmande, väktens emotionella vågor. Så är det Det här är en sån. I den här drömmen sätter jag in ett tuggummi jag har tuggat jävligt länge på. Okay. in mellan burens hål ja. och medvetet låter blåvingen äta det Men det var dö. en dröm? Det var en dröm och jag vaknade och jag hade skuldkänslor i en vecka and, and efteråt. Än i där dagen? Ja, men jag har lite svårt ännu med det också. Okej. Okay. Mm. Allt sånt. Cool story! Där ser man. Det här livet. Ja, april, <laughs> april. Vi tar den tredje. Vi tar den tredje frågan. Var finns Kasper Helsingfors absolut största grotta? Åh, oh, det här är så intressant. Ah. Otroligt intressant subjekt. För Kommer du ihåg när vi pratade om Vattenfall för några sändningar sedan? Ja, jag kan inte glömma. Att det finns vattenfallsentusiaster som har webbsidor och de, de listar. Det är klart det finns grottentusiaster också i det här landet. Och det finns en enormt bra sida som heter Caving.fi. Och det är en förening som heter de heter så, so seura helt enkelt. Och de går omkring i grottor. De uh, gör Youtube-videos i grottor. Och det, det, det finns, man, man lär sig allt om grottor på, det här, på den här sidan. Mm. Men tyvärr så är Finlands bergsart, eller bergsjordemån, så att det blir inte så stora grottor här. Att de, är lite sådär, de är lite ledsna kanske i början, men tyvärr så... Så, så den största grottan i Finland är sån att tre människor nätt och kan klämma sig in i en grotta och kan äta sin matsäck där. Det är tydligen väldigt viktigt att man äter matsäck i den här grottan. Förstås, det, är ett, det är ett utflyktsmål. Verkligen. Men inga bra grottor med andra ord. Men om man ska gå så finns det en som heter Nepperin Låla i Esbo. Som också har namnet Surin Luohala. Men här står det att den är liten till och med med finska mått. Det, det var väldigt lite, det finns en youtube-video. Gå och titta på, på caving.fi. Så finns det Ketunluola i Vanda. Den är lite större. Och där står det också att Ymperistön romaja sottuinen. Så det låter som ingenting man vill liksom. Suttunen, suttunen. Men man ska liksom åla sig in och sen kan man vara i en liten grotta. Är mm. det, någon, det, det är män som håller på med sånt här. Tror du? Det är klart det mm. Jag menar, det, allt annat skulle vara konstigt. Mm. Men sen liksom, typ den största. Du måste gå till Sibbo och där finns Och Den är halvfull med vatten. Och Det finns en video där det är minus 18 grader och de kryper omkring där och det är jättekonstigt på något sätt. Ja. Men sen, sen, det ska ju sägas att de här människorna de håller på med naturliga grottor. För sen finns det såklart... Du vet, Helsingfors är ju full med gångar ja. och sedan parkeringsgrottor. Ja. Så, men direkt, vi är grottentusiaster vi, vi håller inte på med sånt. <laughs> att det ska vara liksom the real thing och äkta vara. Annars vi, vi blir vi inte nöjda helt enkelt. Nej. Hej, vi lyssnar på musik, vi tar lite reklam, och äh, strax efter reklamen, och inte genast riktigt klockan fem, men strax efter fem så kommer vi att dels sända live på Facebook, och vi kommer att få prata med Reta Heiskanen från MeHackIt. Vi ska prata om hur man programmerar musik, och äh, just nu idag pågår workshoppar, också imorgon här i Helsingfors. Mer om det lite senare.